som betytt för mig? Jag får den frågan ganska ofta av många olika anledningar. Tillsammans med Anders Mortensen så gjorde jag en bok, två stycken böcker som handlar om Bruce Springsteens Asbury Park. Och om alla de här människorna som växte upp runt omkring honom och som gjorde honom till den han är idag. Och där gjorde vi bland annat en av de människorna som är med, han som startade Light of Day. Han skulle bli en väldigt, väldigt... New Jersey Devils skulle köpa honom som hockeyspelare när han helt plötsligt började darra i sin vänstra hand, eller om det var den högra minns jag inte. Han började må väldigt, väldigt dåligt. Och första mötet jag hade med honom, jag och Anders Mortensen, det var första mötet jag hade med en Parkinson-sjuk människa. Jag har aldrig varit med om något liknande i hela mitt liv, och som tur var skrattade han lika mycket som jag och Anders, vi skrattade, för att han... Parkinson-sjuka är väldigt olika, det vet ni allihopa, framförallt ni som har Parkinson själva. Det ageras på väldigt olika sätt och man märker det på olika sätt. Den här mannen, han sprang när han började skaka på ett sätt som jag aldrig har sett en människa springa i hela mitt liv. Och han berättade allt om detta, han skrattade själv och jag och Anders, vi fick lov att skratta med honom. Efter detta så, när jag kom hem så tänkte jag att det här måste man ju vara en del av på något sätt. Så jag har varit med på några stycken Light of Day här i Skandinavien, framförallt i Stockholm och i Köpenhamn. Men de ställena jag faktiskt har varit med flest gånger på, det är just i Asbury Park, New Jersey. Och det handlar om väldigt många olika anledningar, inte minst för att många av mina vänner är där, men också för att det har varit viktigt för mig att få vara en del av detta. Jag fick gå upp på scen med Bruce Springsteen för 2 år sedan tillsammans med min hustru just på Light of Day. Och det är väl kanske något av det största man har gjort i hela sitt liv, givetvis. På många olika sätt, många olika vis. Jag är otroligt stolt och glad att jag har fått lov att ta Light of Day till Hässleholm. Och det är inte första gången. Jo, det första gången är det, men det är inte sista, det lovar jag helt säkert. Mötet med Jeanette, det var faktiskt just för 2 år sedan när Light of Day var i Malmö, då hon var där, och hon hade aldrig träffat henne tidigare i hela mitt liv, och hon stod och fotograferade mig väldigt mycket, och jag tänkte att vad är detta för någonting? Vad handlar detta om för någonting? Hon lagt ut en del bilder också, hon är ganska duktig fotograf faktiskt. Och sen har hon följt I'm Still Junkie som mitt band, och även när jag har spelat mina egna grejer utan mitt band. Och vi har blivit ganska nära vänner, jag och Jeanette. Och i april månad så gjorde hon ett inlägg på Facebook där hon berättade om att hon ska göra en stamcellsoperation i början. Det skulle egentligen varit i höstas, men nu blir det inte förrän till våren. Och jag hörde av mig givetvis direkt till Jeanette och frågade, kan jag inte få lov att göra en film om dig? Och hon tyckte att det var en alldeles utmärkt idé, men hon visste, kände ju, hon trodde ju bara att jag skulle spela en gitarr liksom bredvid henne hela tiden. Så jag kom med en kamera, lite filmkamera och sådana grejer, och sen har jag varit med henne ända sedan i april. Och det är därför jag kom hem ifrån Teneriffa som sagt i morse. En fantastisk människa, det är ledsamt att inte ha henne här, men jag har flera av hennes vänner här. Och hon hälsar till er allihopa, det vet ni säkert redan. Det är gott att ha er här faktiskt. Den här låten den är till Jeanette, men för att göra den här så måste jag ha ut min son Dylan. Var är han någonstans? Dylan? Ja. Är du här? Jag känner lite grann som så här, ska man börja med Light of Day så ska man inte vara mer än 12 år gammal, eller hur? Eller hur känns det? Är du okej? Okay? Ja, men vänta lite grann. Vi måste liksom kommunicera, du och jag. Ja, känns det okej? Ja. Du är inte nervös? Funkar. Vi skrev en låt. Dylan, han ringde mig och sa till mig, du pappa, vet du vad? Jag har skrivit en låt. Och jag tror faktiskt att den här låten kan handla om dig. Det var en tid då jag var ute och reste oändligt mycket. Oändligt mycket mer än vad jag är idag. Och... det var en fantastisk melodi, tänkte jag. Jag har alltid haft jättesvårt, du vet, Niklas Paulström, inte minst av alla som jag har spelat i Loserville och Dance to Junkies tillsammans med, hur svår jag är att skriva låtar ihop med. Men när Dylan han hörde av sig och skickade den här melodin till mig, så kände jag att det här måste vi göra, och den här måste just handla om hur fruktansvärt mycket pappa är borta. Men nu är jag hemma, eller hur?
Jag älskar dig mest av allt i hela världen. Det betyder jättemycket för mig att du är med på Light of Day idag. Tack ska ni ha allihopa. Familjen Johansson.